Hej alla Facebook-tiggare! Som ni kanske har sett så finns det miljarder av tuntiga Facebook-klipp där man ska dricka en öl och man ska utmana sina kompisar. Fruktansvärt tuntigt. Jag skulle nu istället vilja utmana mina kompisar istället för att göra en bra sak istället för att hålla på med de här tuntiga sakerna. Så därför tycker jag att ni inom 24 timmar ska gå och lämna blod istället. Det är väl en bra sak. Så nu utmanar jag Carl Gustav. Jag utmanar, men ska vi ta mer? Victor kanske ska gå och lämna blod. Och sen Filip. Ni tre ska gå och lämna blod inom 24 timmar. Annars, vad händer annars? Ja, jag hoppas ni får jävligt dåligt samvete.